to rumble! Can't touch this. Let me out of here! Tjena YouTubers! Nu var idioten här igen, direkt från Kroatien. Och hur var resan undrar ni? Jo, det var bra. Men i alla fall, jag kom hem vid typ, vad var hon, 3:30 i natt eller någonting. Och åkte direkt och hämtade kajaken som jag hade skickat till jobbet av olika anledningar. Sak samma. Ni som har tittat på mig har ju sett att jag har paddlat runt lite i en julakajak. Den här billiga de sålde för, ja, förra året var det jag köpte. En liten smidig sak, för jag har ju liksom det här med just kajak, jag har ju gillat det här med styrkan, viljan, klättervilligheten och klurigheten. Nej, men det här att den är så smidig, den är så sjukt lätt att bara kasta upp på taket och dra iväg med. Men det är ju också en inkörsport till tyngre droger. Man vill ju ha något större och bättre. Och då kommer man ifrån det här med smidighet och att man kan ta den på axeln och knata iväg och gå och göra det man ska och sådana där saker. Men vill man ha, är man ute efter smidigheten, då är det en sån julakajak utan tvekan. Du kan, ser du en vattenpöl någonstans så tar du bara av den från bilen och går dit och lägger i den. Men vill du ha mer av kajakupplevelsen, då ska du nog gå på tyngre droger. Och jag har kollat runt mycket. Och jag har fastnat för väldigt, väldigt många modeller. Men sen råkade jag fastna för ett märke som jag aldrig hade talat om innan. Galaxy heter märket. Den här beställde jag på deras hemsida. Vad hette den? Galaxy Scandinavia. Nej. GalaxyKajaks.eu. Då fick jag den skickad till mig från Danmark. Kajakforalle.dk. Är tejpen ifrån i alla fall. Sak samma. Jag var inne där och tittade jättemycket. Och det här är liksom en sån jävla balja jämfört med julakajaken. Och jag ser bara plasten än så länge. Den är 4,9. Vi skiter i det. Vi packar upp jävelskapet för att försöka få klämma och känna lite. Det här kommer säkert bli ett sjukt långt klipp, för jag är så jäkla trött. Jag sov i typ 2 timmar i natt för att jag inte kunde hålla mig från att komma ut och öppna den här kalasmaskinen. Som jag hoppas att det är. Vi får prova. Men så det kommer nog bli ett långt klipp och det kommer bli fler klipp på den här. För nu ska vi packa upp den och se vad det är för någonting. Jag misstänker att jag kommer behöva en vagn till den, så jag tänkte bygga en egen vagn och se hur lätt eller svårt det är. Sen kanske sluta med att jag beställer den i alla fall, men jag ska prova att göra en med ett par gamla stödhjul till grabbens cykel jag har. Nu får han sluta med stödhjulen. Och sen så ska jag paddla med den lite grann innan jag börjar montera massa jävla ekolod och kamerahållare och grejer. För det märkte jag på julakajaken. Det tryckte jag på den innan jag knappt hade provat den. Och då satt jag kamerahållare långt fram. Vilket var jävligt dumt, även att kajaken är kort. För det var svårt att komma ända fram dit. Så jag måste paddla med den här lite grann och se hur jag kan röra mig i den. Och se vart jag vill placera saker och ting. Det tror jag är melodin när första gången man testar något sånt här stort. Men nu packar vi upp det här spektaklet. Nu jävlar, alltså jag ska försöka inte sväva iväg för mycket, men första intrycket är ju liksom mycket. Det finns så oändligt mycket möjligheter med skruvhål och fästen, och det skruvar långt där framme. Sådana här, du kan flytta de här, ser det ut som, och sätta lite hur fan du vill, och det är olika fästen och grejer överallt för fan. Det är hur mycket grejer som helst. Roder. Var det något här i, eller? Där. Grejer till roder. Kulfäste.
och spöhållare och grejer, det här lådlocket och fan hur mycket grejer som helst, en skitgrym stol. Det här har jag ju saknat i den andra, i Julakajaken till exempel, att jag ska försöka hålla mig till sak. En högre, mjukare stol. Man fick även med en sån här som är på Julakajaken. Fast den här var mycket mjukare. Ja, det var den. Den var mycket, mycket mjukare och skönare. Liksom, den var styvare och samtidigt mjukare. Men det är som en paddel. Med så här riktigt bladiga, liksom, de är verkligen skålade. Och, men vi gör så här istället. Vi snabbspolar när jag monterar lite roder och det. Och så kan jag gå bakifrån och fram eller framifrån och bak och prata och berätta vad det var för någonting. För det här var sjukt, sjukt spännande. Första intryck kommer snart. Ska bara plocka ihop allt det här. Nu kör vi. Sådär ja, nu ska jag tröttmössan blarra lite igen. Tänkte bara gå igenom lite snabbt skillnaden storleksmässigt bara mellan, mellan Jula och Galaxy-kajaken. Ska bara tillägga att Galaxy har även denna modellen. Fast påstås det vara bättre kvalitet och ditt och datten. På deras hemsida fanns det hur mycket kajaker som helst. Alltså, och till vettiga priser framförallt. Det var... deras typ finaste kostade 15 000 eller någonting. Och då var det med elmotor och hela konkarongen liksom. Men sak samma. Sen ska jag gå igenom vad det är jag har monterat. Fördelar som jag har hittat. Och faktiskt nackdelar som jag redan har hittat. På Galaxy-kajaken. Men vi kan börja här med att titta. Om ni ser den här vidvinkelkameran. Ger ju ingen rättvis bild. Men om ni ser paddlarna. Så är... padden på Julakajaken lika stor som padden på Galaxy-kajaken. Men på Julakajaken täcker den nästan hela vägen fram. Alltså det är skillnad storleksmässigt. Det är som sagt svårt att se i den här kameran. En grej som jag har märkt som är en stor grej faktiskt. Men det går ju inte att komma ifrån. Ska du ha storleken på en kajak, då tillkommer också vikten. Den här, alltså den är lätt som en fjärde. Den väger fan ingenting alltså. Jag tror grabben skulle klara av att konka runt på den. Den här, det tillkommer vikt alltså. Men den lär ju ligga stabilare och det är ju en lite mer kajakupplevelse. Ursäkta kameraföringen. Här är trött. Men vi ska glo här. Lite features. De här jävla banden. Som går längs hela vägen. Lite för trött för att ha hunnit få kläm riktigt på vad det är. Men det är ju du kan fästa lite ankare, dragpåsar eller vad det nu heter som folk tycker om att använda. Här har vi, ursäkta min anfodda, mitt anfodda sätt att vara.
Gummilock. Jag trodde att en sån grej skulle vara svår att få dit. Svår att få dit. Men det var jättelätt. Alltså bara lägga dit. Följa kanten. Pang, så sitter det på liksom. Trodde att det här var färdigt så. Men det är ju en förvaringspåse eller torrpåse. Eller vad fan det kan vara. Här till skillnad från julakajaken. Så har du verkligen utrymme att gå ner i detta hål. Nu ser väl inte ni för att det är curlsvatt. Men, och nu kommer ni upp och ner mot fören. Taskigt av mig. Så, alltså det är ett stort hål. Jag får liksom ner skallen i och kan gloa. Så det är en jävla skillnad på utrymme. Du kan verkligen förvara saker i denna. Och det är en grej som jag har saknat. Jag tror att det är lite för att kompensera en grej som jag blev lite ledsen för. Ledsen blir jag sällan. Men lite besviken på. Det var det här facket som jag har använt väldigt mycket i julakajaken. Precis framför sätet. Stor lucka. Jag tänkte, fan vad gött. Där kommer vi kunna förvara bråte. Ett litet lock. Och en liten låda. Väldigt små fack. Jag fiskar ju med väldigt stora grejer liksom. Och även om du lyfter den. Ja, du kan ju ta botten och ha hålet bara så då. Med dräneringsplugg och allting. Men den här lilla boxen. Hade velat ha en större. Det hade gjort mig glad. Men här kan jag ju istället då förvara lite extra krokar, fjäderringar och lite sånt där skit. Jag kommer ju hitta användning för det. För däremot så har du ju mycket utrymme fram här. Du har den här lilla lådan med två lås. Ett där. Och ett där. Öppnar du den. Har du ett fack här i med. Där går du ju slänga i beten och skit. Här hittar jag en rolig grej. En bottenplugg. Eller en plugg. Men den sitter så högt upp så jag tänkte, vad i hela jävla frejden ska de ha den till då? Men här kommer ett tomrum där du liksom, jag tänker att jag kan få ner ekolodsgivaren där. Så har jag den i vattnet så får jag även vattentemperatur. För när jag har haft den i botten på kajaken som jag har haft i julan, då har jag ju inte kunnat se vattentemperaturen ordentligt. För då har ju den kommit i kajaken. Den har ju liksom känt av temperaturen i kajaken. Så, men där, för att det är en liten hålighet i botten på den här kajaken. En liten grop. Det finns till och med skruvhål där. Jag måste ju vrida så att ni får se. Jag gör så. Den är här. Där är den pluggen jag precis visade. Det är en ingropning och det är skruvhål och allting där. För att kunna skruva fast någon anordning då. Så där är det nog faktiskt tänkt att ha ekolodsgivaren. Och det är en sjukt bra grej. Det gör allting så jävla mycket smidigare. Du fick med en extra bottenplugg. Fick du med. Och det måste ju vara för det enda målet. Tänker jag. Vänta, jag är lite i vägen för mig själv. Så. Jag tänker att det måste ju vara för det enda målet. För man fick med en extra sån. Då kan jag ju borra hål i den. Och få ner sladd och allting. Och sen plugga igen. Och lite silikon eller någonting. Så att den är tät. Och när jag inte vill ha ekolods givare och skit längre. Så kan jag ta bort den och sätta i den nya pluggen. Så är den orörd. Jävligt bra faktiskt. Även såna här små gummifickor. Jag trodde när jag såg på bilderna att de här var i något sånt här elastiskt band eller någonting. Men det är gummi. Det känns som att det kommer hålla mycket bättre. Roder var jag ju sjukt tveksam till. Jag tänkte det kommer ju bara vara i vägen. Men bara den här grejen att man kan fälla upp och ner rodret från plats. Så att det aldrig hänger och skrapar. Det där har jag ju aldrig fattat. Och då tänkte jag även att om man ska ha pedaler till rodret. Då kan man ju aldrig sitta med benen i samma ställning. Men det är överdelen på padden som gör det. De här kan du ställa. Även att du har spänt fast rodret och allting sånt där. Så kan du ställa det här. Ifall du vill ha det längre bort. Eller längre fram och låsa. Jäkligt bra. Sen är det tådelen du rör rodret med. Nu kan jag inte röra det eftersom jag har det uppfällt.
Men annars så gick det jäkligt lätt faktiskt. Så det var en positiv grej. Stolen var skön. Jag tyckte att jag satt som en kung i den. Jag blev lite funderad för att jag trodde att när jag satte ner den här i den här bygeln så skulle, eller i den här lilla gropen som är här, där den här stången ska ner till stolen, så trodde jag att det skulle finnas med någonting att låsa den med. Men icke sen icke. Det sitter såna här remmar på stolen. Överallt. Bak, sidorna, fram. Fram finns det ingenting att sätta den i, nej. Så det kvittar ju. Men så den sitter på plats liksom. Under transport. Och det var det jag tänkte. Vad fan ska jag behöva släpa av den och hålla på och härja? Men ixan ix. Det blev skitbra. Nackdel. När du har den här stolen så kommer du inte åt transport. Alltså när du paddlar. De spör. Ja, du kanske kan fipsa i ett spö där. Så det var nog inte en så stor nackdel. Men annars så täcker ju stolen en stor del av den på båda sidorna. Och det finns bara två. Julakajaken har fyra. Och jag gillar när de sitter här en liten bit bakom stolen. Gillar jag. Som de gör på den. Sitter en liten bit bakom. Där sätter jag spöna när jag ska paddla iväg. Kanske kommer få mer användning av det här. Kul. Fästa spöhållaren liksom. Kan jag ju ha. Jag kan ju sätta spöet rakt fram då. Och då kommer jag ju givetvis åt det snabbare också. När jag kommer till en plats. Bara ner med paddeln i knät. Ta upp spöet och börja kasta. Behöver inte sträcka mig bak och hänga av betet från en ögla eller någonting. Utan det är bara att köra. Jag tror faktiskt att det är det jag har att säga om denna kajak. Än så länge. För jag vill ju ut och prova den. För jag vill känna hur stabil den är. Jag vill veta. Liksom. Ja, det är egentligen det. Hur stabil den är. Lättare eller svårare eller lika lätt att lägga upp på taket. Givetvis svårare att gå med. Så en vagn måste jag fixa. Annars är den kanon faktiskt, känns det som. Jag tycker att hittills är jag nöjd. Nu ser det ut som en riktig fiskekajak liksom. Nu är det inte det här hemmabyggda hejkon baconet med massa jävla PVC-rör och lustiga grejer, utan här har vi nu en fiskekajak. Det ska på ett ekolod, jag ska på med lite klistermärken och sådär liksom, och få till det. Men det kommer fler klipp, betyder ju det också. Det ska monteras ekolod. Det ska på med. Det ska byggas en vagn. Det är lite sådana här saker som ska göras. Så jag ber om ursäkt, men jag kanske inte kommer gå in och redigera det här just nu. För jag vill bara ut och paddla. Fast det vet ju inte ni. För ni vet ju det när det kommer upp på YouTube. Så skit i det jag sa precis. Tack för att ni tittade. Förlåt för ett långt klipp. Nu jävlar kör vi så det ryker, hörni. Kör bara!